Den senaste predikan så hade vi fortsatt Jesus dialog med judarna. Jag försökte visa hur Jesus menar att det är meningslöst att klaga om de är kötsliga eftersom de aldrig kommer komma till tro på honom genom deras egna kraft. De behöver faderns dragning. De behöver faderns undervisning, hans dragning för att ens komma till tro. Idag ska vi fortsätta i Jesus dialog med judarna, där Jesus nu kommer skruva upp den himmelska förståelsen. Så jag läser ur Johannes evangeliet kapitel 6, vers 46 till och med 51. Ingen har sett Fadern utom han som är från Gud. Han har sett Fadern. Jag säger er sanningen, den som tror har evigt liv. Jag är livets bröd. Era fäder åt manna i öknen och de dog. Här är brödet som kommer ner från himlen för att man ska äta av det och inte dö. Jag är det levande brödet som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Och brödet som jag ger är mitt kött för att världen ska leva. Så lyder Herrens ord. Så vi börjar med Jesus första fras och han säger: ingen har sett Fadern utom han som är från Gud. Han har sett Fadern. Varför nämner Jesus detta? Varför säger Jesus från ingenstans att ingen har sett Fadern förutom sonen? Det finns två anledningar vad jag ser varför Jesus säger detta. Precis i verserna innan Jesus säger de här orden, så hade han sagt och lärt ut att alla ska bli undervisade av Fadern. Och den som lyssnar på Fadern och lär sig av honom kommer komma till sonen. Nu vill han förtydliga att när man hör Fadern och blir undervisad av honom, så innebär det inte att man ser Fadern. Han vill korrigera dem och säga: den som lyssnar på Faderns undervisning, det betyder inte att den personen kommer se Fadern. Att höra Fadern är inte att se Fadern. Så jag tror det är en av anledningarna varför Jesus plötsligt säger ingen har sett Fadern. För han vill förtydliga: det är bara jag som har sett. Men det finns en till anledning varför Jesus just säger ingen har sett förutom jag. Ni förstår, judarna, de klagade på Jesus himmelska lära. De klagade på honom och de tänker: vem är du, Josefs son, att du ska våga säga dessa saker, att du har kommit från himlen? Och nu vill Jesus visa dem: jag har den här auktoriteten att lära ut detta. Jag kan lära ut dessa himmelska saker, för jag har sett Fadern till skillnad från alla andra människor. Alla andra människor har inte sett Fadern och därför kan de inte lära ut det Jesus lär ut. De har inte auktoriteten, de har inte kunskapen att lära ut det Jesus lär ut. Och då kanske, det här är en sak vi måste ändå försöka förstå. Vad betyder det att se Fadern? Vad menar Jesus när han säger att det är bara han som har sett Fadern och ingen annan har sett Fadern? Jag har förklarat det här tidigare till er. Jag har sagt det här innan. Men ni måste förstå, syskon. Jesus menar inte att han har sett Fadern med sina fysiska, mänskliga ögon. Våra fysiska, mänskliga ögon kan bara se fysiska saker. Våra ögon är materiella och våra ögon kan bara se det som är materiellt. Gud är inte materiell. Gud är osynlig för det mänskliga ögat. Alltså menar inte Jesus att han har sett honom med sina fysiska ögon. Han har inte sett en form av honom. Det är inte det hans poäng är. Men vad är poängen då? Han ser Fadern på ett andligt, själsligt sätt. Och vad innebär det då? Vad innebär att se Fadern själsligt? Jag tror ni faktiskt redan vet vad det innebär.
Att se någonting med själen är samma sak som att säga att man förstår det. Att man begriper det. Har ni hört ibland uttrycket när man säger att den här personen har insikt? När man säger att han har insikt, man säger att han har förståelse, han förstår saker. Men lägger ni märke till att ordet själv, insikt, har någonting med syn att göra. Att han har en sikt. Han ser någonting. Inte nog med det, när vi pratar ibland med varandra så kan vi också säga där att vi frågar varandra. Låt oss säga exempelvis, jag säger 1 plus 1 är lika med 2. Och då kan någon säga, ah, jag ser vad du menar. Det är inte att personen ser med sina fysiska ögon vad jag menar. Det är att han begriper vad jag menar. Han förstår vad jag menar. Denna själsliga syn är alltså en förståelse, en begriplighet. Det är det som är poängen. Så när Jesus säger att ingen har sett Fadern förutom han själv, så hoppas jag ni förstår vad det här innebär. Ingen människa har någonsin begripit Gud. Ingen människa kan förstå Gud förutom sonen. Varför? Varför kan sonen förstå Fadern men ingen annan göra det? För Gud är oändlig. Han är obegränsad. För att förstå någonting som är obegränsat måste du själv vara obegränsad. Med andra ord, när Jesus säger ingen har sett Fadern förutom sonen, så menar han sonen är Gud. För han själv är obegränsad. Det är faktiskt en hint här mot hans gudomlighet. Jesus är den enda som kan fullständigt begripa Gud, för han själv är Gud. Det är hans syfte. Och jag vill förklara till er vad det innebär att faktiskt begripa Gud. För det innebär vissa saker med detta. Att se Gud, att förstå Gud, det innebär att du förstår allting om Gud. Och då så betyder det också att man nödvändigtvis begriper också allt Gud har gjort. Du får inte tro att Jesus menar, jag kan begripa Gud, men jag begriper inget annat än Gud. Då skär du bort hela skapelsen från Gud. När du begriper Gud, begriper du inte bara Gud, utan allt Gud har gjort. Hela skapelsen är begriplig för sonen. Med andra ord, Jesus har full förståelse, inte bara av Gud, utan allting Gud har gjort, det vill säga hela skapelsen. Han har full förståelse över mig och dig. Han har full förståelse över allting som sker. Han vet syftet bakom allt. Han vet bokstavligen allting. Ni får inte tro att Jesus saknar kunskap. Och vad innebär det här för oss idag? Hur ska vi applicera denna sanning på oss? Jo, syskon, det innebär för oss att Jesus är den perfekta läraren. Jesus är den enda som har full förståelse av allting, för han förstår Gud själv. Han kan då förklara vad som helst. Och det här betyder, syskon, allt det Jesus har sagt är sant. Bokstavligen allting. Ingenting Jesus säger kan vara fel. Allt han har sagt måste lydas med hela hjärtat. Allt han har sagt måste vi kunna tro på. Och därför, syskon, även om Jesus ibland kan säga saker som kanske inte känns rätt för oss, han kanske säger saker som är svåra att acceptera, eller han säger saker som låter för oss otroliga, ni har fortfarande all anledning att tro på honom. Det här är exakt det judarna inte kunde göra. Judarna kunde inte tro på honom att han faktiskt kom från himlen. Judarna kunde inte tro att den här mannen existerade innan sin födsel. De kunde inte tro
att Jesus är Guds enfödde son. Att han är Gud själv. Det är det de inte kunde göra. Men Jesus visar dem här. Jag har den här makten att faktiskt lära ut sådana saker, så ni borde tro på mig. För jag har sett fadern. Jag begriper allting. Allt jag säger är sant. Men vänner, tro inte bara att det är judarna som har problem att tro på Jesus. Vi själva kan hamna ibland i sådana här lägen där vi har svårt att tro på Jesus. Och nu kanske några av er känner, vad är det du säger? Självklart vi tror på allt Jesus säger. Det är ju en självklarhet, han är vår Gud. Hur ska vi inte tro på allt han säger? Okej, om ni verkligen tror på allt han säger, hur kan vi fortfarande tro att synden kommer glädja oss mer än honom när han har sagt att han är vår själs tillfredsställelse? Hur kan vi fortfarande vara oroliga när han har sagt att vi inte behöver vara oroliga, att han kommer ta hand om oss? Hur kan vi fortfarande vara rädda för framtiden, eller vara rädda över sjukdomar, eller vara rädda över krig som sker, när han har sagt, var inte rädda, jag är med er? Hur kan vi fortfarande vara klagande, ledsna, arga, olyckliga över våra omständigheter, när Jesus har sagt tydligt att allt samverkar för det bästa för dem som älskar honom? Varför har vi så svårt att tro på honom när allting går så snett? Hur kan vi fortfarande ha svårt att förlåta? Hur kan vi fortfarande bli så lätta, arga och frustrerade när han har lärt oss att hat är som mord i hjärtat? Och att om vi inte förlåter människor kommer han inte förlåta oss. Hur kan vi komma till kyrkan trötta, uttråkade, ofokuserade, när han har lovat att han skänker oss sin personliga, intima, särskilda närvaro i församlingen? Litar vi på vad han har sagt? Tror vi verkligen på det Jesus har sagt? Litar vi på honom? Syskon, våra liv och ageranden talar mer än våra ord, än vad vi säger. Låt oss vara försiktiga med att inte bara höra Guds ord, utan också lyda Guds ord med hela vår själ. Låt oss lita på alla löften han har gett oss. Låt hans ord vara ren sanning för oss. Och lita på dem med hela ert liv. Han är visare än oss. Han ser saker vi inte kan se. Han förstår saker vi inte kan förstå. Låt oss lita på vår Herre även när omständigheterna får oss att känna att det inte är sant. Och det som är intressant, syskon, är att Jesus ger oss ett löfte i dagens text. Han säger här, jag säger er sanningen, den som tror har evigt liv. Låt oss tro. Låt oss tro detta löfte, syskon. För det här påståendet är sant. Det är sant att alla de som tror har evigt liv. Vi som tror på honom kommer få det här eviga livet han pratar om, vilket innebär ett gudomligt liv. Lägg märke till vad han säger. Han säger inte de som tror kommer att få evigt liv. De som tror har evigt liv. Det eviga livet börjar här och nu. Det eviga livet börjar när du tror på Jesus. Det eviga livet är ingenting annat än att lära känna Gud. Och vi lär känna Gud redan i nuet genom tro. Syskon, om vi tror på honom, så innebär det att vi har just nu en relation till honom. Vi har redan nu tillgång till himmelriket. Det är inte att vi kommer få det, vi har det redan nu. Vi har redan nu kraft att dö bort från synd och leva för honom. Vi räknas redan nu som rättfärdiga i hans åsyn. Domen är redan lagd.
Vi behöver inte vänta till domedagen och se, kommer vi hamna i himmelriket eller inte? Nej, om du tror är du redan där. Det är garanterat. Du är säker. Du är trygg i Jesus. Frågan är, lever vi som om denna sanning är sann för oss? Med andra ord, lever vi på ett sådant sätt att vår tro återspeglas genom vårt liv? Lever vi som om vi redan nu har evigt liv, gudomligt liv? Syskon, vi måste våga tro på honom. Lita på det han säger. Tro inte att synden är oövervinnelig. Gå inte runt och tro att ni aldrig kommer kunna bli fria från er synd. Känn inte hopplöshet över någonting alls. För vår Herre har sagt att vi har evigt liv med honom redan nu om vi tror. Han har lovat att tvätta oss rena. Vi kommer kunna flytta berg med en tro så liten som ett senapskorn, säger han. Så låt oss lita på att han kommer ta hand om oss. Han kommer glädja oss. Han kommer hela oss. Han kommer förlåta oss. Han kommer rädda oss. Han kommer ge oss den kraften som behövs för att bli fria från synd. Det gäller för oss att våga tro. Det gäller för oss att lita på detta löfte. Sen i texten så fortsätter Jesus och han jämför sig själv med brödet som gavs till israeliterna, mannan från himlen. Och det här liknar väldigt mycket det jag sagt tidigare i föregående predikan, så jag kommer inte gå in så mycket på det. Men vad jag vill betona för er idag är att jag vill jämföra lite det himmelska brödet, hur annorlunda det är från det fysiska brödet. Brödet som israeliterna fick i öknen, det gav bara en köttslig mättnad. Det gav en tillfällig mättnad. Men inget mer än det. Det stillade deras hunger köttsligt. Jesus däremot stillar vår hunger andligt. Jag vill att ni ska förstå en sak, syskon. Problemet med mänskligheten är att vi alla föds andligt hungriga. Låt mig förklara hur det går till. Människan skapades med en design, med ett syfte att njuta av Gud, att ha en intim relation med Gud och att känna sig andligt mätt av honom. Det var det vi skapades till, det vi skapades för. Men när människan föll i synd, då kunde inte de längre få det de skapades till. De hamnade alltså i ett andligt hunger. Och resten av mänskligheten som föds från dessa människor som föll först, föds med denna andliga hunger. Varenda människa föds med det tillståndet Adam och Eva hamnade i. Vi får denna andliga hunger från början. Vi föds andligt hungriga från barnsben. Och vad är det då människor gör när de föds andligt hungriga? De försöker mätta denna hunger. Alla människor försöker mätta denna andliga hunger vi har fötts med. Problemet är att vi försöker fylla denna andliga hunger med köttsliga ting. Det kan vara allt ifrån sex till droger till jobb, till familj, vad som helst som du ser människor jaga efter idag, det är en indikation på deras andliga hunger. Varenda gång du ser en människa jaga och bli bunden till någonting av det köttsliga, då kan du se, han jagar efter att mätta sin andliga hunger. Problemet är, han jagar på fel ställen. Det är mänsklighetens problem. Problemet är, syskon, du kan inte mätta en andlig hunger med köttsliga ting. Det går inte ihop.
Du kan inte mätta det andliga med någonting kötsligt. Du måste äta av det himmelska, livets bröd, Jesus Kristus. Det är då du blir andligt mätt. Och det som är intressant, när du har blivit mätt, när du äter av Jesus Kristus, då kommer du förstå och inse en sak, plötsligt. Det är inte bara din andliga hunger som stillas. Till och med dina kötsliga begär stillas. Du blir nöjd. Du blir glad. Du blir tillfredsställd. När våra själar mättas av Jesus, då börjar plötsligt resten av världens erbjudanden se tomma ut. De tappar värde i jämförelse med vad vi har fått i Jesus Kristus. Frågan är till oss idag. Är vi mätta? Ta en titt i era liv idag. Fråga er själva. Ser jag mätt ut? Är jag tillfredsställd? Eller försöker jag fortfarande jaga efter världsliga ting för att bli mätt? Har jag ätit av livets bröd? Eller är jag fortfarande hungrig och otillfredsställd? Min vän, om du fortfarande känner dig andligt hungrig, om du fortfarande är olycklig, om du fortfarande är otillfredsställd, hungrig och konstant jagande, lyssna till vår Herres ord. Han erbjuder dig livets bröd idag. Ta och ät, smaka och se att Herren är god. Han fyller vår själ med glädje, med en kärlek som är utöver denna värld. Tro på honom och få evigt liv. Våga lita på de här orden han har sagt. Ta emot hans nåd. Ta emot hans kärlek. Och bli tillfredsställd. Min vän, erbjudandet är öppet. Hans famn är redo att ta emot dig. Vi läste förra veckan, den som kommer till mig ska jag aldrig visa bort. Vilket härligt löfte. Jag kan med en garanti säga till dig idag, om du går till Kristus och ber om hans bröd, han kommer ge. Han kommer inte visa bort dig. Och det är inte för att jag säger någonting. Det är för att han har själv sagt det. Jag har hans ord här mitt framför oss. Den som kommer till mig ska jag aldrig visa bort. Han kommer aldrig någonsin visa bort den som söker honom. Han kommer aldrig förneka den som vill äta av honom. Han kommer aldrig säga nej för den personen som söker honom av sitt hjärta. Det här är en garanti från Jesus själv. Och nu kanske någon känner, men jag tror ju på honom. Men jag känner mig fortfarande olycklig. Jag tror på Kristus, men jag är fortfarande olycklig. Låt mig förklara för dig hur det här låter. Låt mig förtydliga vad det är du säger. Du säger verkligen att du tror att du har fått Guds enfödde son som gåva. Att du har fått ett evigt liv tillsammans med honom. Att du har fått himmelriket själv. Att han kommer förhärliga dig. Till och med din kropp kommer han förhärliga. Du tror verkligen att du har fått alla dina synder förlåtna. Att du har fått blivit adopterad in till hans familj. Du tror av hela ditt hjärta att Gud själv blev människa för din skull. Och gett dig det bästa han någonsin kan ge sig själv. Och du känner dig fortfarande olycklig. Förlåt mig min vän, om du verkligen tror allt detta, hur är det ens möjligt att vara olycklig? Hur är det ens möjligt att känna sig olycklig om du verkligen tror på allt det han har lovat dig? Jag skulle säga det är en omöjlighet. Gud har gett dig det bästa han kan ge. Vad mer är det du kräver? Vad mer är det du vill? Alltså,
Hör hur det låter. Hör på det här påståendet. Gud har gett mig hans bästa gåva. Han har förlåtit mig alla mina synder. Och han har gett mig evigt liv tillsammans med honom. Men jag är fortfarande olycklig. För jag har inte fått mitt drömjobb. Jag har inte fått min drömtjej. Jag har det tufft ekonomiskt. Eller jag är sjuk. Eller vad det nu kan vara. Hör ni hur absurt det låter? Hör ni hur absurt det låter? Och nu kanske någon undrar. Men vadå, får inte kristna känna sig olyckliga någon gång alls? Om jag är olycklig, innebär det att jag kanske inte ens är frälst? Mitt svar är både ja och nej. Låt mig förklara vad jag menar. Den här lyckan jag pratar om som vi kan få i Kristus. Den här mättnaden som vi kan få av Jesus. Får inte beblandas med den kötsliga lyckan vi kan få. Det är två olika sorters glädje. Ibland kan man känna en väldigt stark kötslig lycka. Även om ens själ är helt bedrövad och tom. Exempelvis när folk dricker sig och blir berusade. Det ger en sann kötslig lycka. Man blir ju glad, man kan inte förneka det. Men det är en kötslig lycka. Det är en ganska ytlig lycka. Det är samma lycka som när man är förälskad i en tjej eller en kille. När man får alla dessa passionerade känslor inom sig. Och man blir glad och det blir pirrigt. Och det känns i köttet, bokstavligen. Det är roligt och det är glädjefullt, men det är inte mer än det. Det är ganska tomt i sig. Det är ganska ytligt i sig. Man kan vara så glad i det kötsliga och ändå fortfarande vara tom andligt. Men inte bara så. Motsatsen är lika sann. Vi kan ibland vara ytligt och kötsligt sett väldigt bedrövade och olyckliga och samtidigt vara överlyckliga i anden. Paulus själv säger detta. Hör Paulus egna ord. Andra Korinthierbrevet kapitel 6 vers 10. Vi är bedrövade men alltid glada. Hör ni hur han säger? Vi är bedrövade men alltid glada. Det här är hans känsla. Han kanske känner en enorm sorg över hans lidanden kötsligt. Han kanske känner att det här är hemskt det han får gå igenom. Paulus blev piskad, hånad, hatad, nästan mördad gång på gång, och han blev mördad till slut. Så han kände en kötslig olycka, men han var alltid glad andligt. Han var alltid mätt inombords. Han är lycklig i Herren trots att hans kropp försvagas och är kötsligt olycklig. Bara så ni förstår, syskon. Jag vill att ni ska förstå det här också. Jag tror att Jesus var världens lyckligaste människa. Jesus är den personen som har känt mest lycka än någon annan människa. Varför? För han är den människan som är närmast Gud än någon annan människa har varit. Han hade den saliga skådningen till fullo. Han såg Fadern. Och bara så ni förstår, det är det mest glädjefyllda du kan se. Att se Gud är syftet. Det är det som fyller vår själ. Och Jesus hade den här synen konstant. Okej? Trots hans oändliga lycka, mer lycklig än någon människa som har existerat, trots det, Jesus kunde sörja och Jesus kunde till och med gråta. Men när han sörjde och när han grät, så berövade det inte honom hans fulländade andliga lyckan som han hade. I Jesus mörkaste stund på korset själv. I hans absolut mörkaste stund. Där han led som mest kötsligt sett. Där han kände som mest kötslig olycka. Mer kötslig olycka än någon människa har känt. Så var han samtidigt den gladaste människan på jorden. För hans relation med Fadern var aldrig separerad. Han var alltid överlycklig i sin faders närvaro.
Och därför syskon, det är det här jag vill att ni ska förstå. Men blanda inte kötslig lycka med andlig lycka. De hör inte ihop. Därför jag menar på att den kristna ibland. Så här. Det är inte alltid tydligt för oss att kunna särskilja på den kötsliga lyckan och andliga lyckan. Det är inte alltid så klart för oss att kunna veta vart går linjen mellan den andliga lyckan och den kötsliga lyckan. Ibland kan vår kötsliga bedrövelse, vår kötsliga sorg bli så kraftfull och så påfrestande att den påverkar till och med vår inre glädje. Ibland kan den kötsliga sorgen vara så stor att vi glömmer bort vår glädje i Herren. Vi dras ner till det kötsliga, vi dras ner och glömmer bort Herrens härlighet. Vi glömmer bort hans trofasthet, vi glömmer bort hans kärlek, vi glömmer bort hans nåd. Ibland kan det bli så. Och det är därför jag säger att den kristne kan känna olycka, kötslig olycka. Och det kan ibland vara så grovt att den har dragit dig ner så mycket att du glömmer bort din andliga lycka. Vad är det man behöver göra då? Stilla dig själv. Stanna upp och påminn dig själv om Jesus levande ord. Vi måste påminna oss om att vi är friköpta av hans blod. Att vi har våra namn skrivna i himmelriket. Och det här är därför det är så viktigt att komma till kyrkan. I kyrkan, syskon, det är då ni blir påminna. Det är då ni kommer tillbaka till era himmelska sinnen och blir såhär, ja, även om det är så hemskt i livet, jag är just nu i himmelriket. Jag är just nu i Guds närvaro. Nu blir jag påmind om hans förlåtelse. Det är nu jag får delta i glädjen av det himmelska. Det är nu jag får se mina andliga syskon dela gemenskap med varandra. Det är nu jag får smaka av hans kärlek. Det är nu jag får höra hans ord predikas. Det är nu jag kommer nära honom. Och det är nu jag får ta del av hans heliga kött och blod. Jag får bokstavligen äta av honom. Vi blir ett med honom. Det är där ni finner er lycka. Det är därför det är så viktigt. Att inte komma till kyrkan är ett recept för er att glömma bort er andliga lycka. Och i slutändan tappa den helt. Och i slutändan till och med tappa er frälsning i Herren. Men jag vill säga det här, syskon. Om du inte har känt denna andliga lycka som jag pratar om. Om du aldrig har blivit glad över Herrens frälsning för dig. Om du bara är bedrövad och har aldrig känt en innerlig glädje. Ingen inre frid. Att du inte har andens frukter som är frid, glädje, hopp. Då kan det betyda faktiskt att du inte är frälst. Och jag skulle då be dig att rannsaka dig själv. Jag skulle då säga till dig och fråga dig. Har du ätit av Jesus? Har du verkligen ätit av hans kött och blod? Är du mätt på honom? För om du faktiskt har ätit av Jesus. Om du faktiskt har tagit emot honom. Då borde du kunna, trots din sorg, känna en inre frid och glädje. Precis som Paulus. Precis som Paulus. Att du känner dig bedrövad, men är alltid glad i Herren. Du bör kunna säga amen till det här påståendet. Känner du inte detta, så kan det mycket väl vara att du inte har hans ande. Att du inte har smakat av honom än. Och vad är lösningen då? Vad är lösningen om du inte har känt det här? Samma som jag alltid har sagt. Det är inte svårare än så. Be honom om att bli mätt. Be honom om det. Be honom att mata dig. Be Jesus att fylla er med andlig näring. Sök hans ansikte och han kommer inte visa bort dig. Han har lovat det. Och samtidigt, försumma inte den andliga födan som han har erbjudit. Försumma inte gudstjänsterna. Försumma inte bönemötena. Försumma inte din bibelläsning. Försumma inte din bön med honom.
Försumma inte Herrens måltid. Alla de här sakerna är Guds medel för att du ska bli matad av honom och bli mer och mer lycklig. Slutligen syskon, jag har kommit mot slutet av predikan idag. Och vi har kommit till den här biten i texten där Jesus säger: brödet som jag ger är mitt kött, för världen ska leva. Först och främst, det här delen och nästkommande verser har många tolkat att det här lär oss om nattvarden, att vi får ta del av hans kött. Jag tror faktiskt inte det är Jesus poäng med de här verserna, och jag kommer komma tillbaka till det här nästa vecka. Men för nu så vill jag betona att vad jag tror Jesus säger till oss genom de här verserna idag är att det här brödet som han ger, det är inte bara någonting andligt. Det är hans fysiska kropp som han ger. Han började prata till judarna och han sa att han är det här brödet som kommer att mätta. Och nu vill han förtydliga på vilket sätt han kommer mätta. Genom hans kött. Det här är en referens för Jesus offerdöd på korset. Han vill visa att det han erbjuder världen, det Jesus vill att ni ska bli mätta av, det han vill att ni ska tro på, är hans offerdöd för dig. Det är just hans fysiska offerdöd som kommer mätta våra själar. Och det här låter så paradoxalt. Han har försökt alltid prata om det himmelska, det andliga. Han vill lära dem att släpp taget om det fysiska, gå in till det andliga. Men plötsligt nu så visar han att hela hans poäng har varit att han kommer dö en materiell död, en fysisk död. Plötsligt kommer det materiella in i bilden igen. Och det här lär oss en väldigt viktig läxa för oss. Och det var det vi läste i skapelseberättelsen. Vår Herre är inte emot det kötsliga. Han är inte emot det fysiska. Det kötsliga är så viktigt för Gud att han har valt att använda det som ett instrument för vår frälsning. Jesus fysiska mänsklighet är minst lika viktig som hans gudom. Det måste vara en sann kropp han hade för att den ska kunna uppoffras sannoliken och tillfredsställa Guds rättvisa. Det är inte bara någonting som såg ut som en kropp. Det var en sann kropp. Det är just genom Jesus mänsklighet som han kommer kunna representera oss inför Fadern. Just genom hans mänsklighet kommer han kunna uppoffra offergåvan till Gud för oss. Vad innebär det här för oss? Syskon, det här är ett bevis för oss att det materiella i sig självt är inte ondskefullt. Vår Herre vill lära oss att inte försumma det kötsliga. Det är han som har skapat det kötsliga. Han har format det kötsliga. Hur kan någonting han har skapat vara ondskefullt? Hur kan någonting han har skapat vara syndigt? Varför tror ni att vi kommer uppstå med våra kötsliga kroppar på domedagen? Det är våra fysiska kroppar som kommer uppstå. Precis som Jesus fysiska kropp som uppstod. Men då är frågan, varför pratar vi så illa om köttet? Varför nämner jag så konstant till er att släpp taget om det köttsliga? Släpp taget om det köttsliga och rikta er till det andliga. Varför säger jag så hela tiden när vi ändå ser här att det köttsliga är viktigt? Varför? Just för att vi missbrukar det köttsliga. Det här är mänsklighetens största problem. Augustin, han blev frågad: vad är skillnaden mellan dig och en gnostiker? Bara så ni vet, gnostiker var de människorna som sa att det materiella är ondskefullt. De sa att det kötsliga är ondskefullt. Vi längtar tills vi kan lämna den här kötsliga kroppen, så vi bara är andar i himmelriket, och då kan vi vara lyckliga. För det kötsliga är bara ondskefullt. Det var så de tänkte. Men kristendomen lär inte så. Så vad de gjorde var att de hatade köttet. Okej? Men då kommer några och frågar Augustin:
en tidig kyrkofader och de säger, men ni hatar ju också köttet. Ni hatar också den köttsliga njutningen. Ni är precis som gnostiker. Vad är skillnaden mellan er? Och han sa så här, det här är ett väldigt intressant sätt att förklara det. Gnostiker hatar köttet för köttet i sig. De tror det är syndigt i sig. Vi skär bort oss från det köttsliga för vi tror vi är syndiga, inte för att vårt kött är syndigt. Hans poäng är, vi vet hur svaga vi är och hur ofta vi missbrukar vårt kött. Och därför vill vi skära oss bort från det. Det är inte att det är ondskefullt i sig. Det är att vi vet hur ondskefulla vi är som missbrukar vårt kött. Det är poängen. Det är därför vi fastar. Det är därför vi försöker förminska det köttsliga. För vi vet hur lätt vi blir dragna av vårt kött och glömma bort det andliga. Det är det vårt problem är. Låt oss därför, syskon, lära oss att inte missbruka vårt kött. Hur gör vi det bäst? Se på Jesus. Kolla hur Jesus använder sitt kött. Det är så vi ska använda vårt kött. Jesus hade en fysisk kropp. Han hade ett kött, ett sant kött. Men han använde det för andliga skäl. Det är på så sätt du inte missbrukar köttet. Han använde sin fysiska kropp som instrument för andliga ting. Och låt oss då likna honom i detta. När ni har fysisk och köttslig framgång, låt oss säga att ni blir rika. Använd den rikedomen inte för er själva, utan för Guds rike. När ni åker på semestrar och njuter i ert kött, använd denna njutning till tacksägelse till Gud. Allt ni gör i köttet, det är inte fel att njuta, men gör det för Herrens skull. Gör det för det andliga skull. Använd köttet rätt. Det är det som är svårt för oss. Det är det vi måste lära oss. Att inte missbruka köttet. Inte att tycka köttet är fel i sig, utan att använda köttet rätt. Det är det vi måste lära oss att göra. Låt inte köttet ta kontrollen över er, utan ni ska ha kontrollen över ert kött. Låt inte era ändamål fastna i det materiella, utan använd det materiella för det himmelska. Lär er, precis som Jesus, att uppoffra vårt kött för att få mer av det andliga goda. Amen.